Välkommen till Morningstar. Jag är ute och går här på en bro. Här är Riddarholmen där ute, här är bron. Här är massa vatten och där är... i Stockholm ser du. Och, när... och här är också Hanna, hej Hanna. Hallå. När vi gick här på bron så kände jag att det var lite glatt sådär. Halkigt alltså, nu har det varit frost i natt. Och när det är frost då kan det bli väldigt glatt. Och is, och då måste man se till att få på sina dubbdäck. Eller hur? Eller i alla fall vinterdäck. Det är lag på det till och med. Och det ska man ju inte ha bara för att det är lag på det. Man ska ju ha det där för att det är bra. När man kör bil så kan man stanna om det är glatt och sådär. Och Gud, han vill att vi ska vara rädda om varandra. Det finns en låt som Ingemar Olsson har gjort som heter Jesus älskar dig. Använd bilbälte. Och använd flytväst och massa sådana saker. Och det är inte bara för att vi ska göra det utan det är för att Gud är rädd om oss och vill att vi ska vara försiktiga. För att han vill att vi ska ha det bra. Därför ska man tänka på det. Att man är rädd om sig själv. Och rädd om andra som man inte blir skadad. För Gud, han är väldigt nog om att vi ska ha det bra. Ja, nu går solen upp här i Stockholm. Här kommer bussarna och vi är på väg till stationen. Ha en bra dag idag så ses vi. Hej då!